Vilka tre klockor skulle du välja under 100 000 kronor? Här kommer i alla fall Svante Nilssons tre bästa klockköp under 100 000. Vi är på Klockmaster i Globen och vi ska få hjälpa Svante att välja tre bästa köp under 100 000. Ja, det är en personlig smak där också, men en som jag fastnar väldigt mycket för själv, det är Grand Seikos kvartsklocka. Ja. Och det tycker jag alla ska ha en i samlingen, och här är för 42 950, men det urverket har sån historia för mig, och så precision i urverket för att göra en batteriklocka för 43 000. Den är vrålsnygg alltså. Men den är röda visaren. Vad är det som är där ovanför då? Den där sexan? Är ju 60-års jubileumsmodellen med guldstjärnan i, så att det är very fine adjusted VFA-verket. Och det gör ju att den är plus minus 5 sekunder per år utan påverkan utifrån, om man säger. Så att en del klockor som den här Bruce Lee jag har på mig idag, den tar ju radiosignal och GPS för att synkronisera sig och justera sig. Den här håller ju plus minus 5 minuter vid normalt användande per år. Shit, det är ju asbra. Men och vad är det för prisklass på den då? Den ligger på 42 950. Mm. Men Grand Seiko har ju kvartsmodeller från 25 000 upp till 45 ungefär, kan man säga. Och vidare där så har vi en till Seiko där. Ja, det här är en serie som kanske hamnar mitt emellan Seiko, Seiko Prospects och innan man är inne i Grand Seiko. Mm. Men den heter ju Seiko LX. Men den GMT-modellen har väl sina spår lite grann kanske utav, som en del säger, Rolex Batman. Men jag gillar den. Titanium och då har GMT springdriveverk för 64 000. Och det här är en vacker klocka alltså. Snyggt. Det är så mycket detaljer i den klockan. Och verkligen. Färgen i urtavlan, precisionen i, det är ju 10 gånger mer exakt än vad en vanlig mekanisk klocka är. Just. Och vad sa vi för pris? Det var 63 950 så 64 000. Ja. Och så sista modellen där som du har. Ja, det är min absoluta favorit genom Breitlings historia. Det är den klassiska Aerospacen. Ja. Analog ja, och digital i titanium. Mm. Ja, den är fin alltså. Jag gillar den här också jättemycket. Vad är det för prisklass på den då? Den ligger på 41 500. Mm. Ja, där har vi tre bra köp under 100 helt enkelt. Absolut, skulle jag säga. Så. Bra, tack för hjälpen idag. Allt välkommen. Mm.